båt eller någonting sånt. Utrustningen lite kort. Vad behöver man för grejer? Ispik, absolut. Känselsprötet. Det är viktigt, ja, för att kolla isen helt enkelt. Dubbarna. Isdubbarna, och de ska sitta nära här uppe så man når dem. Mm. Ryggsäcken med en hansalina, en kastlina som man kan kasta ut eller för all del få om någon. Och varma kläder. Varma kläder, ja. Och här i har jag ett ombyte också. Ja. Ett fullt ombyte som är vattentätt packat. Bra. Nu är jag lite sådär ivrig här. Du är lite hur kommer jag iväg. Ja. Men du, lite kort. Vad ska jag tänka på nu då? För att jag inte ska drutta på rumpan som jag gjorde här sist nu då. Ja, för att du inte ska drutta på rumpan igen. Ja, igen. Så ska vi försöka börja ta det försiktigt och känn på isen och känn på glidet. Okay. Att du känner att du har balansen. Ja, man får lite grann en fjällkänsla. Det här med öppna vidder, lång sikt. Sen är det ju fascinerande att komma ut i skärgården på en sån udda tid som vinter. Istället för att man alltid på sommaren är det mycket folk. Och sen är det ju härligt att glida, speciellt i medvind. Isen ska vara fin och stabil här. Ylva Sköldberg från Friluftsfrämjandet som jag har med mig var faktiskt här igår och rekade. Och det är många som redan i år har hunnit ta sig ut på isarna för att njuta av den här härliga vinteraktiviteten. Men det kommer med en del risker det här. De flesta vet ju vad man ska, att man ska ha med sig sådana här isdubbar som du har här runt halsen och visselpipa. Vad mer måste man ha med sig för att vara säker? Kan jag hålla dina pinnar? Ja, mina ispikar. Ja. Det är ju mitt känselspröt. Det är ju med ispikarna som jag bedömer om isen håller eller inte. Ja. Så de här har jag för att slippa åka i isen. Och de här använder jag när jag har åkt igenom. Ja, jag förstår. Och sen har du ju en hel del i din ryggsäck här borta. Ja, precis. Jag har en ryggsäck på ryggen som sitter tätt på kroppen. Och den sitter tätt på kroppen med bröstrem, midjerem och grenrem. Mm. Den är packad med fullständigt ombyte i vattentäta påsar. Mm. Med luft i. Mm. Så sitter den ordentligt på kroppen så kommer jag flyta på det här. Då blir det som min flytväst. Då, så ryggsäcken funkar som flytväst? Och det kan vara vilken ryggsäck? Det behöver inte bara vara en sån här ryggsäck som det du har? Det behöver inte vara en speciell skridskoryggsäck. Absolut inte. Utan den ska bara vara rätt packad. Ja, jag förstår.